tycker jag. Och det får en väldigt fin sits. Evig ära framförallt. Den här stonan som är med här idag, många har ju väldigt bra stam, vilket avsvärde blir om man vinner här. Så det är inte bara första priset vi tänder om, utan ära och berömmelse. Nu kör vi. Och där rullar startbilen och det är klart för start. Lopp 7, V75 3, V5 1, E3 finalen för ston i samarbete med Agria och Jespots. Chablis Rib, Hilario Sam, Malva Ha, MT Perrett, Nikita Sunrise, Walla Walla Blue Line, Yes Angel, Florist, Eagle Eye Cherry, Philomini och Globalizer. Dessa har 100 meter kvar till start. Starten har gått i E3-final för Stone. Det börjar med galopp för nummer 1, Chablis Rib. Galopp för Chablis Rib samtidigt som 2, Hilario Sam. Tar hand om täten, följt av nummer 9, Eagle Eye Cherry. Sedan har vi det bakom i andra spår, nummer 4, MT Perrett. Följt i sin tur av nummer 3, Malva Ha. På gång längre ner också då via spåren nummer 8, Florist. Nummer 8, Florist, kvar i tredje spår, liksom 5, Nikita Sunrise, med på väg att backa sig sist. Uppträdat på sina 500 meter, nummer 2, Hilario Samer som leder, kommer upp till halvvarvet på kilometertiden, en 10,5. Först i andra spår jobbar med varvet kvar, nummer 4, MT Perrett, tryggledare nummer 9, Eagle Eye Cherry. Andra ytter till Malva Ha, trea på innen 12, Globalizer. Tredje ytter för nummer 10, Philomenia. Den halva distansen kvar har vi längre ner i andra spår. Det nu galopperande 6 över Walla Walla Blue Line. 7 Yes Angel finns där bakom, liksom 8 Florist och 5 Nikita Sunrise. Nummer 2, Hilario Sam i täten med 4 MT Perrett. Vi ska upp för att passera 1000 meter på utsidan. Vi varvar och gör det i underkant, en 11. Tvåa i andra spår, nummer 3, Malva Har, ledare nummer 9, Eagle Eye Cherry. Där bakom följer nummer 12, Globalizer, nummer 10, Philomenia. Det är läget in i sista sväng här i E3-final för ston. Den korta distansen, här leder nummer 2, Hilario Sam. Uppvaktas av nummer 4, MT Perrett. Bakom nummer 9, Eagle Eye Cherry, nummer 3, Malva Ha. Det är läget här vid upploppets början. Här provar också längre ut nummer 10, Philomenia. Invändigt nummer 2, Hilario Sam. MT Perrett på utsidan. Här kommer Malva Ha. Fortfarande är det framme, så strider de sida vid sida. Längst ut, 12 Globalizer som har fått fritt fram. Det är 12 Globalizer! Jag minns att det var ett jäkla surr om Globalizer i försöket. Det hästen blev spelad till 3,70. Positiv final. Och det blev för hög farthållning där framme. Idag eller då? Nu, idag. Ja, idag. Ja, men det är det som gör att en sån som Globalizer kommer in. Ja, Globalizer gör ju ett kanonlopp. Jerry Reeden är väldigt duktig, både på ston och duktig att sätta dem i ordning när det är stora lopp. Stefan Persson gav ju då givetvis i och med att Nandes portalet visar plopp. Och blir ju för pigg nummer 2 i Hilario Sam från ledningen. Jag tycker nästan synd om Collines där. Hon såg ju underbart fin ut, men hon blev alldeles för pigg och det går inte att pulla, alltså ligga på i de här farterna. Sen gör också nummer 4, MT Perrett, ett väldigt bra lopp utvändigt.
Nästa gång har vi nummer 9 Eagle Eye Cherry, Björn Goop. Den har lite krafter kvar. Men vi får inte ta bort prestationen från nummer 12 Globalizer. Mycket snyggt tränarjobb och väl avvägd styrning av Stefan Persson. Stefan Persson som... Ja, man får uppfattningen att han tar för sig allt mer. Ja, han är harmonisk nu när han slipper ansvaret och det här krånglet runt omkring och ha träningsverksamhet. Det passar han bättre här och ha lite livskvalitet och sen köra häst kan man. Det gör han väldigt bra. Elin, skrällen är ett faktum. När Globalizer vinner till i trakterna 1%. Globalizer som på pappret, det ska ju inte gå att vinna en E3-final över kort distans från vilket, ja, vad som blev vilka 11 då, men med start nummer 12. Precis, det brukar ju... Och stort grattis till Eger Tårdor. Han är... Nej.